Complex X. Complex X från 1984, Taito America Corporation. Jag har höga förväntningar på ett namn som heter Complex X. Ja. Jag tror detta är... Känner man ska fly? Jag tar gärna på engelska. Ja. Fast det var rejält på franska. Jag vet inte om man vill. Ja, men... Det var Complex kanske... X måste väl för fan... För fan! Complex X! Ja, man är inte besviken! Jävla idiot. Det var Complex X. Vi kom till att vi fick välja språk. Det var, synd, det var jävligt synd för att jag hade sett fram emot. Nej, jag kommer inte vidare. Complex X. Det vill jag veta vad det är för.